Varmt välkomna till ett nytt avsnitt av Studio Handelskammaren. Ahmad Raja heter jag och jobbar som kompetensförsörjningschef på Västsvenska Handelskammaren. Idag kommer vi att fokusera på en av näringslivets viktigaste frågor, kompetensförsörjning. Flera av våra medlemsföretag uttrycker att tillväxten riskerar att hämmas på grund av svårigheter med att rekrytera och behålla kompetens. Vad är det som driver unga på arbetsmarknaden? Och vad är det som krävs för en arbetsgivare för att behålla unga talanger? Detta kommer vi prata mer om strax. Först vill vi uppdatera dig lite om vad som har hänt sedan senaste sändningen. Här kommer ett axplock av vad som har hänt hos oss. Den nya riksbankschefen Erik Thedéen gjorde sitt första besök i Göteborg. Och då sa han så här om ränteläget. Vi har ett ganska svårt läge. Vi är ett högt skuldsatt, framförallt hushållssektor, i viss mån fastighetssektor. Vi har hög inflation, alldeles för hög inflation. Vår bedömning är att vi kommer höja med 25 eller 50 räntepunkter i april. Och tittar man på vår räntebana så är det det som den indikerar. Och det här gör vi för att det ska gå bättre för Sverige på sikt. Men på kort sikt är det ganska tufft. En viktig fråga för att möjliggöra den gröna omställningen inom industrin är energiförsörjningen till stora västsvenska företag som ligger i framkant för omställningen. Så här sa Anna Borg, vd för Vattenfall, om planerna framåt för att öka energiproduktionen. Det är en stor utmaning eftersom det är en utveckling i ganska högt tempo och en ganska stor förändring, men samtidigt fulla möjligheter skulle jag säga. Jag ser egentligen att tekniken för att göra det här finns, kunskapen om vad som behöver göras finns också och kapitalet som är villigt att finansiera det här finns i de allra flesta fall också, utan det är genomförandeförmågan nu. Kan vi samla oss, alla vi som har ett intresse av det här, och se till att tillstånd kommer på plats tillräckligt fort, att olika typer av regelverk som behövs för att den här infrastrukturen ska kunna byggas finns. Och så måste vi nog alla acceptera att det kommer finnas mer infrastruktur kring elproduktion och industri också. Handelshinder och verktyg för internationell handel, det var ämnen som togs upp när EU-kommissionen, Kommerskollegium, Svenska UD tillsammans med Västsvenska Handelskammaren ordnade en dag för företag att möta beslutsfattare inom handel. Well, it's been a great few hours. We're very happy to be here in West Sweden to meet companies, economic operators that are directly engaged in international trade. I think it's very important for us in the European Commission if we're going to support these interests in the different member states of the European Union, that we have direct contact, we really touch the fabric of the economic structure of the country or the region here, that we understand what are the concrete barriers that are faced in third country markets, what are the successes for lifting those barriers, what have been the difficulties in actually not being able to lift some of these barriers and market access obstacles, and understand how we need to work with the national governments and national authorities as well as the economic operators themselves to do a more efficient job. Gig eller guldklocka, det är en ny rapport som vi på Västsvenska Handelskammaren tagit fram tillsammans med Ungdomsbarometern. Där har vi tittat på yrkesverksamma i åldrarna 25-35 från Västsverige och vad de tycker, tänker och funderar över när det kommer till sin arbetsplats och arbetsliv. Länge har man kanske pratat om unga som värderingsstyrda, jobbhoppande, vill snabbt framåt i karriären. Och kanske har det därifrån fått epitetet giggare. Vår rapport visar en lite annan bild. Det första jag tänkte lyfta, det handlar om ett trendbrott och det handlar om pengar. När man ställer frågan till unga, vad är viktigast för dig i ditt arbetsliv? Så svarar 82% att tjäna riktigt mycket pengar är ganska viktigt eller mycket viktigt. Det är 17 procentenheter högre än vad det var förra gången man ställde samma fråga. Och faktum är att man under de senaste gångerna man ställt den frågan sett en nedåtgående trend när det kommer till svarsalternativet. Men nu senast ser vi plötsligt är det viktigt igen med pengar. Det är det som är trendbrottet och det vi har börjat den här rapporten med. Förutom pengarna så är det tryggheten som är viktigt för unga på arbetsmarknaden idag. På frågan vad är viktigast för dig i ditt arbetsliv svarar 96% att det är mycket viktigt eller ganska viktigt att känna mig trygg. Ett exempel på sån trygghet det ser man när man pratar om att fast anställning är mycket viktigt för väldigt många unga. Kollektivavtal är också en annan del som är viktigt för väldigt, väldigt många. Men när det kommer till att behålla kompetens
och vad som är viktigast för att stanna kvar på en arbetsplats, då är det du som ledare som är i topp. För det viktigaste för unga i valet av en egen arbetsplats, det är arbetsklimatet. Det handlar om trevliga kollegor, det handlar om en bra balans mellan arbete och fritid och det handlar om ett tydligt ledarskap. För sanningen är att unga kommer lämna en arbetsplats om det inte fungerar. Men det har inte att göra med unga som grupp, utan snarare den enskilda arbetsplatsen. För ser man till unga som grupp så handlar det om att utvecklas för att få vara kvar. 3 av 4 uppger att man kan vara kvar hos en arbetsgivare livet ut så länge man känner att man utvecklas och tas tillvara på. Och det är det som är idén med vår rapport. Gig eller guldklocka? Unga vill inte gigga. Unga vill inte byta jobb. De vill känna att de utvecklas och kanske till och med vara kvar livet ut och jobba mot guldklockan. Varmt välkommen hälsar jag Gösta Andersson som är PR and Brand Awareness Business Partner på SKF och Jennifer Kärnlund som är Talent and Employer Brand Specialist på Elos Group. Ett sätt att locka nya talanger och kompetens är att jobba med employer branding. Hur skulle ni säga att ni jobbar med att attrahera nya medarbetare till era bolag? Ja, jag tror för våran del och jag tror för många företag så handlar det om att börja göra hemläxan och börja inifrån inom verksamheten. Tänka igenom om ens värderingar, utbildningsmöjligheter, ett stöttande ledarskap. De här bitarna är otroligt viktiga så att man har täckning för det man sen ska locka. Så att jag tror det är viktigt att göra hemläxan. Mm. Och för oss handlar det ju också mycket om att berätta om vår kultur och det som är vi. Vi har funnits sedan 1947 och vi har alltid jobbat med de här frågorna på ett lokalt sätt. Och då har det handlat om engagemang i högskolan och föreningslivet. Och vår kultur är, den har också funnits med sedan starten. Vår grundare Olle Blomqvist var väldigt noga med att alla skulle hälsa på alla och man ska alltid hjälpa varandra inom bolaget. Och idag kallar vi det för vår hejkultur. Och det är en prestigelös och entreprenörsdriven kultur där det finns högt i tak att tänka nytt men också en trygghet och stabilitet i grunden. Och det är det som vi vill berätta om i vårt arbete. Du sa 1947 grundades ni och SKF ni grundade. 1907. Ja. Upplever ni att synen på employer branding har förändrats över tid? Är detta ett nytt fenomen eller är det bara nya termer man använder sig av? Jag tror för våran del så har vi nog jobbat med det över tid. Och för oss så har det varit en viktig fråga över tid. Och kanske inte förändrats så där jättemycket så. För våran del så handlar det om just de här bitarna. För vi har ju en kultur som handlar mycket om att vara stöttande. Hjälpa varandra, öppenhet. Ge varandra feedback och stötta varandra i vardagen. Och ha en familjär kultur som vi har haft sedan väldigt lång tid tillbaka och som uppskattas väldigt mycket. Och för oss så handlar det också om att underhålla den, inte minst internt, men även också med de målgrupper. För vi jobbar med olika så att säga målgrupper, dels från grundskolan upp till högskolan och till young professionals. Och med olika så att säga behov i respektive målgrupp och med olika aktiviteter som vi gör. Och aktiviteterna handlar mycket om att underhålla relationerna naturligtvis. Och det gör man ju på olika sätt med event, sociala media och samarbeten på olika sätt med universitet. Västsvenska Handelskammarens nya rapport Gig eller guldklocka visar på vikten av utveckling hos unga medarbetare. I vår rapport så visar det sig att 3 av 4 kan tänka sig att stanna kvar hos samma arbetsgivare hela karriären om de känner att de utvecklas. Hur skulle ni säga att ni jobbar med utveckling hos era nuvarande medarbetare? Ja, vi jobbar jättemycket med det här och på olika sätt ge medarbetaren möjligheter till utveckling både när det gäller olika typer av kompetensprogram och det förväntas också av individen att utveckla sig själv.
bidra till att utveckla sina kollegor och också naturligtvis bidra till verksamheten. Och inom ramen för det så jobbar vi mycket med olika typer av utvecklingsprogram så att man har den här möjligheten. En stödjande ledarkultur där tiden avsätts till att man kan göra det. Beroende på vad du vill utvecklas inom och vilken roll du har så finns det en rad olika sådana möjligheter internt. Samtidigt som vi jobbar också mycket med akademin på olika sätt möjliggöra att kanske anta den här kursen eller den här utbildningskursen tillsammans med något universitetsprogram som vi samarbetar med då. Och sen också det att vi internt har till exempel fonder där man då kan få möjlighet att få pengar för att samtidigt jobba och studera. Så att det här jobbar vi jättemycket med och också jobbar med digitala så att säga, hjälpmedel för att underlätta för individen att hela tiden ständigt utveckla sig på olika sätt. Då. Hur ser det ut hos er, Jennifer, med skola och näringslivssamverkan? Mm. Jobbar ni liksom? Ni har ju Borås högskola och liknande. Precis. Vi samverkar en hel del, både med högskolor och yrkeshögskolor. Och där ser vi ju att såklart så är det ett bidrag utåt, men också internt. Där våra medarbetare ofta tycker att det kan vara utvecklande att få delta och bidra. Det kan ju handla allt om att kunna gästföreläsa, hålla hela kurser, man kan ha något projekt tillsammans med någon utbildning. Och synen på vad karriär är ser vi också har förändrats. Det handlar inte bara om att man behöver ta ett steg uppåt i organisationen utan att man kan utvecklas mycket inom sin roll. Och det fokuserar vi mycket på, att det ska finnas i varje roll en karriärväg internt om man är intresserad av det. Och just nu jobbar vi för att systematisera det på ett ännu bättre sätt då, för att det ska finnas en tydlig väg och ett sätt att följa upp då. Nu har vi pratat en hel del om hur man attraherar nya talanger till sitt bolag, men en viktig del är även att behålla den kompetensen man har. Hur skulle ni säga att ni jobbar med den delen? Ja, för våran del så handlar det mycket om det här med att ha den här utvecklingsmöjligheten i sin roll och sin kompetens. Och sen handlar det också om att ha ett ledarskap som uppmuntrar möjligheten till lärande, en lärandekultur. Och också att vara sedd, känna att man bidrar. Och alla de här komponenterna är otroligt viktiga för att skapa den här känslan av att känna att man är behövd. Att man får en utveckling i sin roll och sin kompetens. Och de här bitarna jobbar vi väldigt mycket med och som vi tycker är också viktiga parametrar för att behålla sin kompetens. Mm. Och hos oss handlar det ju också mycket om ledarskapet, att vi uppmanar våra chefer till att ständigt utveckla sin personal och det gör vi genom olika att jobba med våra ledarkompetenser på lite olika sätt. Sen gör vi också mycket tillsammans utöver arbetet vilket gör att många väljer att stanna ganska så länge. Vi har mycket organiserade aktiviteter och stort fokus på friskvård. Nu har vi precis ett gäng som har kommit tillbaka från Sälen, från vår årliga skidresa som vi kallar Elosiaden. Vi har också ett gym i vårt hus som många brukar tycka om att köra ett lunchpass på. Så att alla de här små sakerna bygger den här gemenskapen. Varför är det viktigt att arbeta med företagets attraktivitet på arbetsmarknaden? Vi har ju alltid varit ganska kända lokalt som en attraktiv arbetsgivare och då har det räckt ganska långt att vi har varit ett stabilt bolag med bra villkor. Men det vi ser nu är ju att arbetsmarknaden har förändrats ganska så mycket och vi behöver nå ut till ett större geografiskt område. Och en del befattningar är ju väldigt utmanande att tillsätta och då behöver vi synas lite mer i de sammanhangen. Det är också skillnader i hur generationer ser på arbetslivet och vad man vill få ut av det. Så att
många yngre idag vill gärna få en inblick i kulturen innan man väljer att starta på ett bolag och att man någonstans kan också dela värderingar med bolaget. Så att det är inte längre bara lön och en titel som är viktigt utan också mycket runt om då. Och det är det som vi vill förmedla i vårt arbete med employer branding. Att vi vill berätta om vår kultur och allt som vi gör. Vi gör väldigt mycket bra saker hela tiden, så att nu handlar det om att vi vill kunna berätta om det vi gör.